Nu handlar det om familjen Andersson här. En helt vanlig svensk familj som kommer från Mellansverige. Ursäkta mig här. Här har vi pappa Ann-Britt och vi har mamma Rune. Och så har vi barn och vi har en barnvagn. Och vi har en liten röd fäll här. Och vi har jul och det är puttinuttigt värre. Får jag fråga dig, kan du garantera att det här, det är ditt barn nu? Ja. Kan du garantera att svenska folket här och tittarna, det här barnet, det är mitt barn det. Jaha, kan du säga det? Ja. Är det så? Att det är du som har penetrerat mamma Rune här och det är det som har genererat lilla Anskar som ligger och sover i dina vagnar? Är det så? Ja. Hur du vet att jag tycker om ditt jävla skitbarn, vet du det? Och nu ska det handla om hatthängare här. Hålfotsinlägg och tyska utomländska svampar.